Det är lugnt. Ja, en liten gråkall onsdag eftermiddag står bloggen på, utanför gallerian på torget. Står det här med gårdagens succéman Mohamed Abdulrahman. Hur är läget efter igår? Ja, bra. Jag har jobbat lite. Så, vad jobbar du med? Eller Kora. Ah, ah. Ja, så vi har jobbat och kroppen har det här med sig. Så det är lugnt. Men det, för de som inte vet, 4-4 i testmatchen med IFK Norrköping igår och du gjorde 3 mål. Ja, det är en ganska bra match tycker jag. Att, det var en rolig match. Inte så lätt från början. Nej. För de har ju, alltså, några bra spelarna i laget från Mjällby. Ja. De har ju Robledo, Johan eller någonting som midback. Mm. Och Mustafa El-Kabir var med och några forward också som var med också i matchen igår. Så från början var det inte så lätt. Men jag fick en liten chans i första 10 minuter eller någonting. Mm. Och kom fram och gör tunnel till målvakten. Ja. Så ledde vi med 1-0. Sen blir 2-0 från ett mål från Tobias eller någonting hette han. Tobias Rickhammar. Ja, Rickhammar eller någonting. Så det var, sen kvitterade de till 2-1 och 2-2 i första halvlek. Så vi gick i halvleken på matchen stod på 2-2. Så efter i början av andra halvlek var de riktigt, riktigt heta. Så El-Kabir var, alltså midbackarna var värdelös om honom. Alltså han kör över våras midbackar och gjorde 2 mål efter några minuter. Så sen började jag fighta, man måste jobba tillbaka och fick jag ett frilägen också. Sen rullade bort målvakten och gjorde mål. Sen fick en kanon bra träff på typ 35 till 30 någonting meter. Från, fick bollen från mitten, vände bort två mittfältarna och skjuta från 30 någonting meter. Så det var en kul match. Riktigt bra, roligt match att spela. Ja, du är nöjd också, måste du vara förstås. Eller kan du ännu bättre? Eller? Ja, jag tycker jag med att jag kan typ 70% mer än jag spelade igår. Alltså inte bara man gjorde mål, men det var några bolltapp från mig. Alltså typ några gånger, men det är inte så enkelt att spela på konstgräs och alltså nya arena, alltså när man inte är van med. Så, men det var kul match. Du var snackat efter och du hade inget kontakt med hem, eller du måste ju pratat något med IFK eller? nej, de måste ju sagt inte, någonting. Nej, vi har inte snackat mycket. Alltså, de sa ju bara att de ska snacka med agenten och Mutala och Jeff. Men nu har jag lite agent problem också omkring mig. Alltså, men det låser sig själv. Men det är lite några agenter som är intresserade, men man måste alltid ta de bästa av alla. Så, men Så du vet inte vilken agent du har just nu? Eller? Nej, jag har inte skrivit något kontrakt med en speciell agent, men jag håller på nästan 3 eller 4 agenter som snackar med mig. Men Mikael Larsson, MIFs ordförande, han sa att det är allsvenska klubbar som är intresserade av det också. Ja, det finns några allsvenska klubbar. Men det vet du om vilka det är, eller? Ja, den som vet jag om, det är Elfsborg som jag vet om. Och Djurgården att snacka med mig också idag. Men, och ja, så det, den vet jag om. Alltså, Djurgården och Elfsborg? Ja, Djurgården och Elfsborg. Och Hammarby att, har snackat med mig också. Ja. Det där var idag. Så, men man vet aldrig. Nej. Vi får hålla tummen bara och fortsätta fighta på. Ja, vad är det viktigt för dig? Vilken klubb du väljer då? För mig, jag vill välja ett klubb som man kan få speltid. Alltså, man får bättre se bara när man spelar. Men det spelar ingen roll om de spelar i Champions League eller de spelar i... Finns det någon chans att du stannar? Jag skrev idag att du lär vara förlorad för mig i alla fall. Eller finns det någon chans att du stannar här? Nej, det finns möjligheter att jag stannar i MIF. Men det finns några grejer som måste ändra sig om jag ska stanna kvar i MIF. Men det är lugnt. Det är massa grejer omkring en spelare, du vet du. När man får chansen vill man ta den, för att ibland kommer några chanser bara en gång. Så, men när vill du ha det klart då? Om jag ska stanna kvar? Nej, det vet jag inte. Så, men typ nästa år, men vi får se. Jag är en riktigt trevlig stad och alla är trevliga. Alltså, ja, många som gratulerar här både på gatan och på fiket. Så det är riktigt kul stad också, men det beror inte bara på den. Alltså, det är en massa grejer som man måste
man måste ha med sig när man ska spela fotboll. Mm. Men ett division, ett steg är inte så dåligt också. Man, och du har ingen kontakt med något, det finns inget landslag i Nigeria som är intresserad av det, något ungdomslandslag? Nej, eller något sådär, eller? Du har ingen kontakt där eller? Nej, jag har lite kontakt, men grejen är att jag vill verkligen ta det lugnt, alltså det kommer, tycker jag. Alltså, för... Men du är nigeriansk medborgare, du är inte svensk medborgare? Nej, ändå, snart blir jag... Blir du svensk medborgare? Nej, snart blir jag svensk medborgare. Ja, det blir det? Ja, snart. Ja. Så, men grejen är att jag vill inte stressa mig, alltså. Nej. Jag vill ta det lugnt, allting kommer. Mm. Så det är bara 21 år ändå. Ja, det är någonting med fotboll, alltså. Förra år var inte så bra, men den här året var bra. Mm. Så kanske nästa år kan bli riktigt bra. Och om 2 år så kan man bli superklass. Mm. Så man vet aldrig. Jag är bara träna på och fortsätta köra på. Ja. Så, men ja, det kommer bli kul. Bra du, men jag önskar lycka till, Wille, sin att fortsättningen. Ja. Tack. Förresten, LSV måste vi fråga, spelar du på lördag med dem? Nej, jag vet inte. Det är inte jag som bestämmer, men för mig är det kul att vara med. Alltså, jag vill spela. Så ja, du känner ju dem där också lite. Så, så det spelar ingen roll för mig, det är bara att gå ut och köra på. Mm. Så, men det är mig som bestämmer, så om de säger någonting, så för mig är det inga problem att gå ut och köra med dem. Så det är lugnt. Ja, men då ses vi på norra i sommar kanske. Ja, tack så mycket. Tack så mycket. Ja, lämnar vi från torget.